Jag har tagit upp 5 stycken. Hur, vem, vilka, vad och var. Och de här frågeställningarna har jag sedan kopplat till mina kartor där vi kom in på den lokala. Hur ser ert verksamhetsområde ut? Och nu ska jag hitta den här andra lilla knappen där. Ska vi se. Vi har Hälsingland. Och vi har destination Järvsö. Nu ska vi se här om jag är ute och cyklar. Jag ska börja och stänga av det där kanske. Där har vi Järvsö. Så därifrån utgår vi. Så att jag skickade ut kartor till alla entreprenörer och sa: var tror ni att ni ska vara verksamma? Vart känner ni att ni är hemma? Vart känner ni att ni kan skapa produkter? Några gick ihop redan från början. Faktiskt att hitta varandra där i gruppen. Så att varje fick liksom skriva och rita. Så jag gjorde olika färger. Så varje sån här färglinje, det är ett företag? Ja, precis. Ja, inget företag, men aktörer ska vi säga. En aktör. Entreprenörer. Ja, entreprenör. De har ju inga företag än så länge allihopa. Så vi har till exempel Vidar och Robert här som har ett grönt område. 2 jägarkompisar som var inte kompisar från början, men hade lite koll på varann. Hitta 3 jaktstugor. Lite skilda. Så du känner att där kan de ha utgångspunkt. Men självklart är området mycket större.